very heart will fill with sadness. We should be dead. We should be dead. Oh my, the world should all be filled with gladness in every way. Can make most anybody happy, so let us sing. My song, it's full of life and good and snappy. It's got to swing. Join the chorus, now to tap the star. Sing the chorus with a happy heart. La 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 la. Keep from dancing, the songs to play. And how can anybody keep from prancing? We should be gay. I claim the way to loosen up your feelings is sing your shout. I'm thrilled, our melodies are so appealing. I dance about. Join the chorus, now it's time to start. Sing the chorus with a happy heart. La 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 la. With a happy heart. La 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 la. Join the chorus, now it's time to start. Sing the chorus with a happy heart. La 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 la. With a happy heart. La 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 la. Av glädje, Jan. Jag tror att opera som konstart lider lite av att den uppfattas som så högtidlig. Det är väldigt ståtliga hus. Jag tror att den skrämmer bort en potentiell publik. Samtidigt finns det en lång historia av att det är väldigt brett och folkligt älskad musik. Och du lyfter verkligen fram det i din kommunikation med publiken, tycker jag. Jättesnyggt gjort. Tack så mycket. Ja, det var så glatt och så upplyftande. Bara lägga till en sak. Sen tror jag ur tävlingssynpunkt har ju varit en låt som är väldigt trallvänlig. Det finns ju få sådana här gåshudsmoment. Så att den här fantastiska sluttonen, hade du pepprat med ännu fler sådana, så tror jag att du hade fått ännu fler röster. Ja, ibland ska man hålla tillbaka också. Du vet, för pepprig mat, det är inte gott. Ja. Alltså när jag hörde den här sången så ville jag att det ska pirra i hela kroppen. Och det gjorde det faktiskt. Nej, men... Men jag hade önskat att det bara var en explosion överallt, om du fattar. Rickard, vi vågar inte låta dig prata mer, för det kan, vi kanske vi måste censurera helt enkelt. Den här explosionen skulle vi kunna ta efter. Ja, den tar vi absolut efteråt.